ICA. ICA-affären byggdes 1988. På ICA arbetar 8 personer. Det heter Peter, Kent, Solveig, Margareta, Pia, Gunnbritt, Josefin och Tenna. Peter är chef i affären. Han blev kontaktad av ICA och erbjöds flera arbeten och valde då ICA-affären i tiden. ICA säljer för 60 000 till 100 000 kronor per dag. De flesta betalar med ICA-kort. Det är bra att kunderna betalar med kort för att slippa att bli rånade. De får in matvaror 3 dagar i veckan. Bröd och mjölk kommer varje dag utom på söndagar. I affären finns det 6 500 artiklar. De säljer 8 000 kilo godis per år. Bananer och mjölk är några av de varor som de säljer mest av. Nya leksaker får in en gång i månaden. Det kommer speciella leksaker för vår, sommar och vinter. Ibland händer det att vissa varor tar slut. En del varor som blir för gamla tar en grisbonde hand om. Datorn beställer alla varorna utom annonsvarorna. Det har flest kunder på fredagar. Många handlar mellan klockan 16.00 till 18.00. Varje dag handlar det mellan 500 till 600 personer. Det finns 1400 butiker i Sverige. ICA betyder Inköpscentralen Aktiebolag. ICA bildades 1917 av Carl Hakon Svensson och några andra farbröder som ville köpa in varor billigare. Österbergs konditori startade i nuvarande byggnaden 1955. De som äger konditoriet heter Lars, Silla och Karina. De som jobbar på konditoriet heter Monica, Therese, Maud, Silla, Marie och Karina. Varje morgon börjar de arbeta klockan 3:30. De börjar baka direkt. När brödet är klart lägger de ut det i butiken. De säljer massor av fika på en vecka. De säljer 60 festisar på en vecka. De har 200 kunder per dag. Det finns 7-8 kaksorter varje dag. De som bakar slutar klockan 3, men konditoriet har uppe till klockan 18. Idrottsplatsen byggdes för att man skulle kunna spela fotboll på en riktig fotbollsplan. Fotbollsplanen började bygga 1934. Fotbollsplanen är 100 meter lång och 60 meter bred. Där finns 105 aktiva spelare, var 50 är damer. Lennart tränar och spelar fotboll. På IP kan man spela fotboll, springa, spela tennis, åka skidor och spela boll. IP ägs av Skövde kommun men sköts av TIF som får en ersättning för det. 1976 byggdes klubbstugan. Det var Sören Karlsson som var en drivande. TBK är ett företag i Tidan. TBK betyder Tidans bensin och kiosk. TBK ägs av Stefan tillsammans med 2 andra delägare. Det är 5 personer som arbetar på TBK. Det får sin bensin från Brickstorp. Det har 2 tankar. En tank rymmer 20 000 liter bensin. Kiosken är 120 kvadratmeter. I kiosken kan man köpa godis, livsmedel, tidningar och många andra varor. Man kan hyra filmer, spela trav och lotto. Det får nya varor varje tisdag. Det säljer mest av cigaretter och snus. Det senaste inköpta saken är snuskyl. På sommaren finns det 20-30 olika sorters glass att välja på.
TBK har öppet alla dagen från klockan 9 på morgonen till klockan 8 på kvällen. Då flest kunder på eftermiddagen. De flesta som handlar bor i Tidan, men även många som passerar genom Tidan handlar. De som tankar måste betala i förskott, där finns även en sedelautomat.